Hej, idag ska jag på studenten. Tänkte jag en liten vlogg. Tänkte jag. Ja, där är presenten. Jag ska göra en ordning nu så ska jag visa presenterna. Kommer presenterna. Så, tack för den här vloggen. Jag ska gå och lägga mig nu. Så ses vi nästa vlogg. Glöm inte att prenumerera mina vloggfans. Hej.